för det är väldigt ovant för alla, men du känner dig hemma där, det är ju magiskt att höra. Ja, men... Du, har du någon Wimbledon-handduk? Det har vi sett att flera har här. Ja, det har jag. I Beddinge så får TP Open styra upp lite mer. Ja, men vi har fått lite meddelanden från spelare som spelar Beddinge som säger ja, men jag borde spelat er. Ja, men det kan man inte komma nu och stå i efterhand. Ystad förra veckan. Mm. Bella mötte jag ju senast i TP och samma för Jackie, så ja, jag vet inte. Alla är starka. Riktigt bra grupp, så. Mm, det är bra startfält här på både pendeln mellan golfbanan och tennisbanan mest. Spelar du någon golf, Julia? Ja, jag gör det. Oj! Ja, inte mycket då. Men jag tog ju typ grönt kort när man var liten och där och har tagit tillbaka det igen. Så det är, ja. Fantastiskt att höra. Här är det inte här just nu, Patrik. Så jag får faktiskt... Du passar på den kolla frågan. På den. Oh. Jag vill säga att Jacqueline har gått upp till en 2-0-ledning. Matte Erik här idag. Jag ska få komma ner lite. Det ser bra ut, Erik. Arenbonda, välkommen till träningen. Erik, du spelade TP Open i Järfälla, va? Senast det var i Stockholm. Det var 2 månader sedan, va? Ja. Nu är det här i Båstad, på din hemmaplan lite. Jag kan säga det, jag är ju en stockholmare i grunden, men jag har blivit en skånepågare på senare bil. Studion. Ja. Som du också hörde. Ja, precis. Nu tar vi en pausintervju på några sekunder, ett batteribyte, så att vi hör Erik tydligt och även vad Alex sa här om breaking news där vi... Jag har sagt ofta att jag vill vara kontinuerlig under en längre tid. Så det är väl mitt mål liksom. Nu är det svårt. När jag började bra så kommer den här pandemin liksom. Men det är inte bara mig det drabbar, så det är bara... Back to the drawing board för 2021. Så just nu så är det bara att fortsätta spela sommartouren, eller? Exakt. Vi ska köra så mycket sommartour som möjligt. Det är jävligt kul att man har börjat. 3000 bästa 13-åringar. 1000. Han är den bästa av 1000. Slut, Jacqueline Kabaeva som vinner 4-1 mot Julia Löfqvist. Spelar riktigt bra, Jacqueline Kabaeva, som vi strax ska få in här i studion, Patrik. Det var ju en väldigt viktig match för henne att vinna, som förlorade i 2 raka set mot Bella Bergqvist i första matchen. Och för att ha lite häng i den här gruppen, och hon fick ju väldigt många game med sig också här nu, så...